Happy New Year's baby! Are you ready? Du har inte satt på dig kläder. Ja! Jag tänkte att du skulle vara lite smakråd till mig. Ja, ja. Nej, men visst. Jag kan vara din så. Men taxin står och väntar. Den tickar. Ja, ja, den visst. Tickar. Jag är klar på en quickie bara. New Year's party going on. Come on, man. Det kommer gå... blodtrycksfall. Det kommer gå fort. En minut till. Jättenice. Vad tycker du för skor? Svarta, bruna? Nej, kör svarta. Då har jag en bättre kostym för det. Ja. Skynda dig lite. Taxin tickar, Petter. Det är svårt att få ta på ny. Ooh, I like. Det där är jättenice. Ska jag en skjorta kanske? Jag tror jag tar en skjorta. Jag vill vara lite rolig. Okej, men absolut sista nu. Absolut men sista. Men då kanske jag ska ha en annan kostym till den. För den men passar bättre med den bruna. Alltså, minglet började för 2 timmar sedan, Petter. Vi kommer ju missa hela middagen. Jajamän, där har vi den. Eller hur? Jag ska bara ta en till ring på. Okej. Ringar, är de för många? Var är byxorna? Ah, men du, då kan jag lika gärna prova något annat. Nej, Petter. Det där... Alltså, nu börjar jag faktiskt bli arg. Den här kvällen ska handla om att ha kul och fira in det nya året. Jag har skrivit en låt till dig förresten. Okej, men du, sjung den i taxin. Nej, men Petter, vi har inte tid för det här. På riktigt. Åh, min kompis Tom. Okej, den var jättefin. Men nu måste vi gå. Ja, ta ukulelen. Hugg in nu. Åh, min kompis Tom. Håller vi på med, Petter? Taxin står ju utanför. Just. 5 minuter! Stanna där bara, okej? Vi kommer. Kom igen, Petter. Rappa på. Bastu kallbad, Tom. Jag frågar inte, jag ser ju att du sitter i en bastu. Man blir väldigt avslappnad. Ja, men jättebra. Jättebra. Men nu går vi. Okej. Du hade rätt från första början, svarta skor. Yes, jag vet. Du, taxin kommer om en minut. Den nya taxin, vi ställer oss på gatan. Så. Då hinner jag kissa. En minut. Nej, du hinner inte, Petter! Petter! Nej, men inte ta! Du får ha på dig det du har, så går vi nu! Jag vill ha roligt tillsammans! Titta! Nu är det vart! Nu är det gott! Gott nytt år, Petter! Gott nytt år på dig, Thomas! Det är väl något som saknas här uppe. Ja, det, så är det. Var det jag tänkte göra. det är något som är löst. Alltså jag körde typ på raksträckan i full fart. Sen så fort jag bromsade så bara vek bilen runt så började jag volta. Det är coolt att gå i hans fotspår. Liksom, att han var med och hjälpte mig och formade mig som förare. Mm. Och nu är jag den andra svenskan efterhand som har gått ner där lite. Varmt välkommen till Överbordet. Det här är den mest framgångsrika människan som vi någonsin har haft här. Träffat. Alltså, någon som har verkligen lyckats. Just det. Det är lite ovanligt för oss att ha en sån himla stjärnglans i den här studion faktiskt. Ja. Vi ska ju erkänna också att vi är fruktansvärt dåliga på bilsport. Ja. Men vi vet ju naturligtvis och fick ju höra att det var en svensk då som hade vunnit Indy 500. Det är ju helt otroligt jävla... Grattis! Stort tack och tack för intro. Nu blir jag ju nervös här när ni ska måla upp det där så mycket. Men det är det som är meningen. Sätta lite press. Ja, men exakt. Press är du inte van vid. Nej, inte alls. Nej. Men vad roligt. Du är ju i Sverige bara en kortis nu. Ja, men precis. Så jag är ju baserad i USA. Jag är ju i USA egentligen 10 månader om året. Det är där alla våra tävlingar går. Så det blir, nu har vi lite off-season, så då kan man komma hem och... landa lite där hemma och passa på att hitta på lite grejer. Så alltid kul att vara hemma i Sverige. Hur har du varit nere och hälsat på mamma och pappa i Kumla? Ja, men jag hann dit inte den här gången. Jag var hemma för någon månad sedan. Mm. Så då hann jag hem och träffa morsan och farsan. De håller faktiskt på, de har precis sålt vårt familjehem där vi har bott i 30 år. Nej, liksom. Ja. Så det var så här, sista middagen med familjen, sitta där och typ halvgråta när man åt mat och sådär. Så kan det gå. Men, ja, och hur många syskon är ni? 2 brorsor, yngre. Så. Ja. Kör de också? Den yngsta, Hampus, han kör. Han kör här i Sverige, så här Porsche, ja. Porsche Cup här i Sverige. Så. Hur kom ni in i att tävla och köra bil? Egentligen av en slump. Alltså, motorsport är ju inte, det är inte så här... ungarna på att börja på motorsport. Det är inte den vanligaste sporten. Ja. Nej, ja, det är också några motsatser. Exakt. Jag fick inte ens ha moped. Nej. Så det var lite av en slump. Det var ingenting i min familj. För oftast är det så här familjen, alltså mamma eller pappa eller morfar. Eller alltså, det ligger liksom i släkten. Men det är inget sånt för mig. Utan det var mer en slump att det låg ett sånt här hyr-go-kart-ställe. Typ 10 minuter från där jag växte upp.
Och jag bara tjatade hela tiden på farsan när jag var liten. Bara, jag vill stanna där, kan vi inte jag prova? Vill prova. Och till slut så orkar vi inte ha med det där. Och så lät han mig få prova. Och då han som ägde det stället hette Fredrik Ekblom. Som körde då racing i Sverige. Han var där när jag fick prova. Mm. Och bara sa till min farsa, bara, shit, vad duktig din grabb är att köra. Hur mycket har ni kört liksom? Och då var det typ första eller andra gången vi körde. Och han var superimponerad. Och så liksom fortsatte det där. Och sen efter ett tag så sa Fredrik till min farsa, men sluta köra här och köp en riktig go-kart till grabben. Så då var jag 9 år gammal. Och då, som tur var, så tyckte min pappa då att det här kan vara en kul grej att göra. Då. Och hade ett intresse för det. Mm. För det är det som är svårt också med motorsport. Så det är inte så att du har ett par fotbollsskor och sen typ spelar fotboll. Utan du måste ju ha... typ en pappa eller mamma som är med och meckar med go-karten och fixar och trixar och kör det till olika tävlingar, så det är ett väldigt projekt. Det är kört för mina barn. Det är inte bara alltså. Nej, det är inte bara. Vill jag skeppa, det går inte. Nej. Skeppa land och rike alltså. Men vad coolt, du hade talang för det som ung. Otroligt scoutad som 9-åring också. Need for speed var det du hade. Ja, men alltid bilar. Det har liksom alltid varit min grej. Att ända sedan, så länge jag kommer ihåg, så var det så här, leka med bilar och hålla på med bilar. Men var du liksom fartgalen även med cykel eller och sprang? Eller liksom var den här... Nej, alltså... Sprang in i väggen? Ja, nej, egentligen inte. Utan jag tror jag har alltid dragits till tävlingsmomentet. Egentligen är det den största... Mm. Jag är ingen så här bilfantast att jag så här bara sitter och kollar efter nya bilmodeller och liksom meckar med bilar. Jag kan inte ens skruva en skruv liksom. Jag är totalt värdelös på sånt. Men jag är skönt att höra. jag är dragen i själva alltså tävlingsmomentet, hastigheten, adrenalinet, alltså allt det där. Det är det som är min liksom, ja, vad jag dras till. Mm. Det är en jättetråkig fråga, men jag måste ställa den. Vad kör du när du kör privat? Jag kör en Honda SUV för att jag har ju Honda som är liksom min motorleverantör till min bil. Så Okay. Då får man en bil av dem då. Så tråkigt är det. Men den är en bra bil dock. Den tar från A till B. Men det är kanske inte, det är liksom inte en Ferrari eller McLaren. Men du kör inte för fort med den heller? Nej, men det är det. Alla mina polare brukar jämt håna mig och säga att du är så jävla tråkig att åka med. För du kör så sakta på vägarna. Och säger, men hallå, mitt jobb är så snabbt på banan. Mm. Så då när jag åker på vägen så... Är du onödigt långsamt? Ja, men typ. Då åker vi dit man ska. Så det är så här kul, för att alla förväntar sig bara för att jag är racingförare att jag ska köra som en racingförare på vägen också. Men det är liksom så här bara... Varför skulle du? Alltså, ja, det är väl hela anledningen att du slipper att göra olagligt. Exakt så. Det är så jävla dumt. Jag får ju ut min liksom, den här grabbiga, man ska köra snabbt. Ja. Grejen får jag ju ut i mitt dagliga jobb. Så när jag väl sitter på liksom i vägen, ja, så är det sista jag vill. Du kör 300 km i timmen där. Det är inte så att du tänker så här, nu drar jag upp den här bad boyen till 50 till 70. Alltså, nej, men exakt, det ger ju ingenting. Nej. Så, nej. Var går gränsen när man börjar få liksom lite G-krafter här? Hur fort måste man köra för att det ska... Ja, alltså... Jag vet inte, men vi kör ju på en del av de banorna, de här ovalbanorna, när vi bara kör runt, som det här Indy 500, så är det ju, då kör vi ju 350 km i timmen i snitt. Och det är ju 4-5 G i kurvorna, alltså det är sådana sjuka krafter då. Men alltså, du börjar ju ta G-krafter långt innan det, men just de resen blir väldigt extremt. Och jag kommer ihåg när jag började köra de typer av tävlingar, så var det... När jag hoppade ur bilen efter att ha kört ett race på 2-3 timmar, så var liksom mitt balanssystem ur synk. Så jag kunde inte stå upp. Liksom, jag kunde inte stå upp. Som sjöben. Ja, men exakt. Som att man var helt så snurrig. Fick sitta ner i 10 minuter och försöka få tillbaka balansen. Så det var helt sjukt faktiskt. Måste man typ äta och dricka något speciellt för att kunna utstå det i flera så många timmar? Du får ursäkta, alltså, dummaste frågorna du någonsin kommer få. Det vi kan idag om bilsport är liksom det vi har sett i Talladega Nights. Ja, ja. Alltså, men det är liksom... exakt så det är. Det är liksom, det är på riktigt. Bra. Ja, men alltså, hur laddar man upp innan ett race, liksom när man ska utsättas för, det är en sån sjuk koncentration, och det är en sån jävla pepp, det är så jävla många som ser, förlåt att jag svär. Men jag blir exalterad. Vad gör man innan? Vilken plats befinner du dig på? Hur laddar du upp din kropp?
Lyssnar du på Jungleland med Bruce Springsteen? Nej, men jag har haft så här, jag går igenom lite så här cykler. Ibland så vill jag ha musik och sådär, och ibland vill jag inte ha musiken och bara vara i min bubbla. Det jag alltid gör dock, det är att jag visualiserar. Alltså jag ser mig själv köra, göra typ starten. Volter. Nej, inga sådana grejer. Jag försöker undvika de grejerna. Men se mig själv vinna, liksom. Se det framför en, så man bygger upp liksom en nästan så att man förbereder hjärnan på att man ska göra någonting jäkligt bra. Så det är någonting jag använder. Och sen är det så här, precis innan, sista man gör innan man ska köra är att gå och pissa, för att det är inte så bra vid pissnöden när du sitter och ska köra i 2 timmar. Då får man lite extra bråttom, tänker jag. Ja, det är i och för sig en bra poäng. Nej, men sen är det bara att försöka komma in i den där bubblan. Det är lite speciellt för oss också att vi på typ griden innan man ska köra, så är det så här fullt med folk och sponsorer, så kommer fram folk och bara, kan vi ta en selfie, kan du skriva en autograf? Man bara, vi håller på att sätta på med grejerna här. Så det är väldigt konstigt hur det upplägget är, men då gäller det bara att när man väl hoppar i bilen så knappar man på en knapp och så är man bara fokuserad och redo. Blir man, jag spelade fotboll när jag var yngre, och det var som att även om jag var på toa en kvart innan match, så var det liksom sekunderna innan match behövde jag springa på toa igen. Är det samma sak? Ja. Det är därför jag gör det typ det sista jag gör. Men, ja. Man har ingen blöja. Nej, men det finns alltså, det finns förare som har en schysst blöja. Nej, som har kissat i bilen. Men det är inte så kul. För de måste ställa upp så. Hur mycket, alltså, för det är ett ganska långt race. Hur mycket kan man tänka på sin kropp? Alltså du vet, du måste ju vara så jävla skärpt hela tiden. Du är så himla inne i det du gör liksom. Du tänker hela tiden nästa kurva. Du tänker hur bilen känns, hur däcken känns, när jag ska vinna depå, när jag ska, alltså det är så mycket som händer i ett race. Med strategi, med depåstoppen. Det är så många moment. Så man är, på något sätt är man ett med bilen nästan. Och bara bara ha fokus på det. Så man hinner inte tänka på så mycket annat. Men du började med att flytta från Sverige till Japan, eller hur? Det stämmer. Det är ett väldigt speciellt land att flytta till som första land. Verkligen, det var coolt, för att jag var 18 då. Hade bott hemma hos familjen i Kumla hela mitt liv. Och sen var, sa mitt management där, men vi har hittat en ny styrning till dig. Då hade jag kört några år i England och liksom pendlat i England. Så jag bara, okej. De bara, du ska köra Japan nästa år. Och bo i Japan, fulltid. Oh, jag bara, va? Tänkte såhär, så typ började garva, bara, det är kul skämt ungefär. Men så var det på riktigt, och de ville att jag skulle dit och försöka typ växa upp, mogna och stå på egna ben. Och det var ju verkligen så. Det kan inte bli så mycket mer annorlunda än vad man är van vid. Alltså, det är som, en annan universum. Vad har du för liksom entourage när du bosätter dig i Japan? Och då var jag helt solo. Helt själv? Helt solo. Kände inte människa i hela landet. Men så var det ju ett team som jag körde för där då, med bara japaner. Men de fick ju liksom typ ta hand om mig. Och, jag fick en lägenhet där som jag bodde i, någon liten stad som låg en och en halv timme utanför Tokyo. Så där fick man ju sitta och hitta på grejer och prova all mat som fanns i Japan. Och åt många saker som man inte en aning om vad det var. Förhoppningsvis, eller som tur var, inte vet vad det var än idag. typ, så. Men jäkligt coolt land. Alltså, jag tycker otroligt fascinerande land. Jag hade det skitbra där och lärde mig jättemycket om allt möjligt, kan man säga. Och, karaoke. Ja, karaoke också, det kan jag lova. Men jag tyckte det var skitkul. Och varje gång när jag kommer tillbaka, nu var det några år sedan jag kom tillbaka senast, men jag tycker alltid det är ett fascinerande land att komma till. När svenska superkändisar bosätter sig i USA, ibland så tappar de svenskan lite grann. Och får liksom en liten dialekt. En liten, som om, jag minns att Alexander Skarsgård ibland så här, ja men roligt. Alltså i några intervjuer att man märker att han har bott där ett tag. Jag hoppas inte jag är där än. Men jag har fått några som har sagt att, typ, att du låter lite annorlunda när jag pratar. Men, hade du det med japanskan också? Nej, japanskan. Det känns svårare att häfta. Men det var det. När jag flyttade ut tänkte jag såhär, nu ska jag lära mig japanska. Sen typ efter en månad bara, jag ska inte lära mig japanska. Helt omöjligt. Men, är japanerna stor i motorsport? Ja, men det är ändå ett rätt så stort motorsportland. Men framförallt, inte så mycket förarmässigt, men mer på liksom biltillverkarna med typ Toyota och Honda. Så det är ändå så här starkt motorsportkoppling på grund av de biltillverkarna som är därifrån. Suzuki, är det japanskt? Suzuki också. Yes. Nissan. Alltså det är många så här stora
bilmärken. Mm. Otippat. Det känns europeiskt. Mm, just det. Men, ja. Och när fick du höra att du skulle få åka till staterna? Ja, men det var ju alltså 2018 körde mitt sista år i Formel 1. Då hade jag kört 5 år i Formel 1. Mm. Och så min tanke var att fortsätta i Formel 1. Det var liksom det jag hade i mitt huvud. Men sen fick jag veta att mitt kontrakt inte skulle bli förlängt. Mm. Och då blev det så här bara shit. Men hur ser ett kontrakt ut? Förlåt. Ja, men det beror på lite. Jag hade ett ettårskontrakt då. Så det ja, liksom för du är ny ut. Så då är det ja, men svårt då, för dem. Ja, det är ju så här olika. En del har väl ett, en del av två eller tre. Ja. Eller, men jag var i alla fall på ett kontrakt som skulle gå ut det året. Och så bara, ja, vad ska jag nu? Och då hade jag alltid liksom haft ett intresse för amerikansk racing. Just det här IndyCar och hur de tävlar där borta. Det har alltid varit något som hade... Ja, det fanns en nyfikenhet runt det här från mig. Så direkt när det var klart att jag inte skulle få förlängt i Formel 1 så tänkte jag, men jag vill prova det. Och sa till mitt management att kan du inte kolla vad det finns för möjligheter där? Och så... fanns det en möjlighet att komma över där då. Och så började det. Så 2019 så tog jag steget över till IndyCar och så har jag kört där nu och precis gjort min 4:e säsong i serien. Så för de som inte kan någonting, vad är skillnaden mellan IndyCar och Formel 1? Man kan säga största skillnaden från ett förarperspektiv är att i IndyCar så har alla samma bilar, likadana bilar. Så att det är liksom du får köpa den här bilen och sen finns det två motorverkare, Honda och Chevrolet, som är väldigt jämlika bra. Formel 1 däremot, där bygger alla team sin egen bil. Så där är liksom Mercedes bygger sin bil, Red Bull bygger sin bil, Ferrari bygger sin, så alla har liksom olika, alla förare har olika förutsättningar i Formel 1. Medan i IndyCar så är det mer att du som förare mer avgör om det går bra eller dåligt. Sen har man ett team som ska ställa in bilen och alla de där grejerna, men alltså det är mycket mer sportsligt rättvist i IndyCar. Och det var ju någonting som jag kände, mina år i Formel 1 så var jag alltid så här små team som inte hade så stora ekonomiska resurser. Och det var aldrig så här realistiskt att jag skulle kunna vinna eller ens komma på pallen. Och det är så här, när man är tävlingsmänniska så efter ett tag så blir det så här, fan, jag kan ju också. Men så har man inte en chans att visa det. Så det var liksom, det är en stor grej som är skillnad. Sen är det ju alltså, amerikansk... Det är mycket annorlunda just i kulturen där och det ska vara mycket action, hända grejer, själva racingen, bilarna är mycket mer simpla, att det är så här mindre hjälpmedel i bilarna, så det är ingen servostyrning, det är ingen, inga system liksom på motorn eller bromsarna, utan det är väldigt mycket så här rått, att det är upp till föraren att köra bilen. Fan vad coolt, och den vann du. Ja, det var det är så jävla coolt. Ja. Men och, så känslan att sitta i de olika bilarna är väldigt olika? Väldigt olika. Jag skulle säga att när man kan förklara att i en Formel 1-bil så är det mycket precision. Då ska det vara så här precision. Men en IndyCar-bil är det som du ska ut på en boxningsmatch. Alltså du ska bara ut och bara fighta. Så ta tag i den och bara vara aggressiv. Och, så det är väldigt olika teknik i hur man använder, hur man kör bilen i de två olika. Passar det bättre? Egentligen inte. Alltså jag har alltid varit så här mer i perfektionist i sättet jag har kört. Men på något sätt så har jag... Man får ju anpassa sig till det man gör. Och nu har jag liksom kommit in i det. Det tog några år att komma in i det. Första 2 åren var rätt så tuffa. Men sen nu... Förra året har det varit lite genombrott. Jag vann mitt första race i serien. Och sen har jag liksom byggt vidare på det. Och varit ännu starkare i år då. Hur gammal är du? 32. Klart så mycket. Gammal. Ja. Blir du rädd när du kör? Nej, jag blir inte rädd, men man vet om riskerna, skulle jag säga. Man har liksom, jag menar, köra i 350 plus kilometer i timmen och det är liksom en mur runt banan. Det är klart att det finns risker, det kan bli dumt ifall det går illa eller om man kraschar och så vidare. Men det är ingenting, alltså när du väl kör, om du skulle åka runt och tänka på det så skulle det liksom, det skulle inte gå, det skulle inte bli något bra. Nej. Så som sagt, när man väl är där i, då vill man bara prestera, men sen någonstans här i bakhuvudet vet man om vad som... Men det är ju, jag tänkte på det, jag såg den här artikeln när du kraschade i Italien. Och så stod det bara att du hade sagt typ så här, det är otroligt vad bra bilar det är. Men vi ses imorgon typ. Ja. Alltså att du bara hoppade upp på det direkt. Och jag tänkte så här, jag hade haft en sån sjuk PTSD. Vad kom, nej men det är ändå så här, undrar vad det är. Alltså är du kicksökare i allt? Eller är det liksom, förstår du?
Det är väl något som saknas där uppe. Ja, det, så är det, var det jag tänkte. Det är något, det är något som är löst. Jag förstår liksom att det kan vara otryggt för alla, men att du inte liksom ändå säger så här, hörni, jag tar ett par dagar och bara chilla lite. Men exakt, liksom, hoppar du fallskärm och... Nej, men det är det som är sjukt. Jag är inte sån här galen på andra. Nej, exakt. Jag är inte sån. Jag är sån. Ja. Men jag tror, för att komma tillbaka till den grejen, det var ju så här sjuk krasch, volta i liksom 300 km i timmen. Hinner man tänka något då? Ja, men lite så. När det händer så blir det så här, det, som en del säger, när det är sånt, alltså det är typ tiden sakta ner nästan. Mm. Och man bara, ja, det var lite extremt. Men då, för att komma över det nästan, så är ju typ det bästa att direkt komma tillbaka på det. Ja. För det var det jag kände, så här, jag ville i bilen direkt. Mm. För att liksom bara känna att, ja, nu kör jag igen och nu är det som vanligt igen. Mm. För jag tror att väntar man istället och säger, ja, men jag vill vänta några veckor. Mm. Vad händer då? Jo, då går du och tänker på det. Ja, bara, just så. Oh, shit, vad hände? Det hade kunnat gått så här. Så här. Jag tror att för mig har det alltid varit så. Varje gång jag haft en större krasch så har jag alltid velat hoppa i bilen så snabbt det bara går och komma in i det igen. Mm. Hur många krascher har du haft? Massa. Alltså det är ju en del av jobbet att, ja, man kraschar ibland. Mm. Sen vill man inte göra det för ofta, för gör man det för ofta då har man snart ingen jobb kvar. Just det, det är det också. Men det händer ju alltså någon gång per år, åtminstone någon gång per år som man kraschar. Sen är ju inte alla, alltså som den i Italien, att man voltar i 300 km i timmen. Så det kan vara att du smäller in i muren och slår upp, liksom böjer hjulupphängningen. Och, alltså det finns ju alltså, ja, olika... stora krascher. Men man får räkna med att det, för man vill ju vara på gränsen också. Man vill ju vara så nära, alltså hemligheten med att köra snabbt, det är ju vara så nära gränsen som möjligt men inte gå över den. Så det är ju, det är där man söker hela tiden. Men hur ser en dag ut när du tränar? Det här är ju märkligt som jag kommer säga nu, men vi tränar ju typ aldrig körning. Alltså vi kör typ aldrig bil som träning, utan det är så här reglerat jättehårt, så man får egentligen inte träna med bilen, utan det gör man bara i samband med tävlingar. Oj. Så på en tävlingshelg så har man typ träning på fredagen, så har man kvalificering på lördagen och sen racer på söndagen. Det är typ en vanlig tävlingshelg. Ja. Men sen veckorna emellan, då får du inte köra någonting. Varför är det så? För att hålla ner kostnaderna. Ja. Ja, det, okay, det är bara skenar i vägen. För många kraschar på träning. Ja, men typ. Exakt. Men det som har hänt då är att man kör mycket simulatorer. Så det har kommit mer och mer på senare år. Så man sitter och kör de här superavancerade tv-spelen typ, fast det är uppe på en sån här ställning som rör sig, och det är rätt så coolt faktiskt. Så det typ använder vi mycket nu, att inför varje tävling kör man sånt. Men sen blir det också att man tränar mycket fysisk träning. Det är ju mycket, mycket tuffare fysiskt att köra de här bilarna än vad man tror. Mm. Just på grund av G-krafterna, koncentrationen, tungstyrt och sådana grejer. Så man har väldigt... Du får inte paus eller? Nej, exakt, det är konstant. Det är alltså en sån jäkla tävling så länge. Hur mycket förbränner man när man kör race? Ja, men jag har ju sådana här pulsband på mig när jag kör. Så man brukar förbränna någonstans, jag brukar väl ligga på runt 2-2,5 tusen kalorier. Man ligger på ungefär runt 80% av maxpuls i 2-3 timmar. Så det är sjukt påfressande alltså. Jävlar. Och så gå ner, vissa race när det är varmt så kan man gå ner en 3-4 kilo i vätska också, för att man svettas så mycket. Ja. Och vissa kissar. Och vissa kissar, ja, exakt. Ja, fan, coolt. Men, och du får inte heller vara över en viss vikt. Alltså det är ju väldigt... Ja, men exakt. Man ska helst vara så lätt som möjligt. Ja. Det är ju så här, ju lättare du är, desto snabbare går det. Men sen dock så har de kommit upp senare år med lite mer regler så att det ska vara mer rättvist, för jag är ju rankad som liksom en stor förare med mina 1,80 centimeter. Många är kortare. Men då är väl de kommer på att det kanske inte är så rättvist att de som är korta ska få fördelar. Så nu är det så här, som Indycar och även i F1 nu, så är det att alla måste vikta upp till en viss viktnivå, så att det ska vara rättvist. Någon som är 1,50 och behöva bulka. Ja, ja, exakt. Jag tror att jag ska börja varje dag. Och du har en podd där du pratar om Formel 1. Exakt. Om Formel 1 just. Men som du har med, vad sa du att de hette? Det är Janne Blomqvist och Erik Stenborg. Så det är F1-podden som vi kör. Så det är vi tre som kör den varje vecka. Så det är kul. Det är kul att snacka racing. Ja, vi pratade lite om det innan. Att det är ett otroligt härligt perspektiv att du kommer liksom mitt inifrån branschen och kan berätta. Det är som att Zlatan också skulle ha en podd där han pratar om andra liv. Alltså, ja, verkligen. Vilket jävla input. Ja, men... jag tycker det är kul. Alltså jag gillar att snacka och
ha en connection nu när jag är speciellt bort i USA, så blir det så här att ha en connection med alla här hemma i Sverige, så är det där ett väldigt bra verktyg till att göra det. Sen tycker jag podd, alltså, ja, det kan väl ni intäga. Det är ett kul format. Alltså, man kan ju snacka på ett annat sätt. Annars är det så här, du gör en intervju eller någonting. Du är så himla... Du har bara några frågor och så ska du få fram det du vill säga. Sitter du i en podd så en timme, en halv timme, så är det så här. Du hinner gå igenom och komma in på en hel del grejer som är både bra och konstiga. Ja, så. Framförallt konstiga. Ja, ja. Exakt. Men jag undrar lite, när man är i en krasch och den som var i Italien och du säger att liksom tiden stannar. Vad, minns du vad du tänkte? Minns du, får man liksom flashbacks? Ja, eller? Nej, men alltså... Just den kraschen var så här, för då var det ett tekniskt fel som gjorde att jag kraschade. Alltså jag körde typ på raksträckan i full fart. Och sen så fort jag bromsade så bara vek bilen runt så började jag volta. Så då minns jag att jag tänkte, bara, medan jag kraschade, bara, vad fan är det som händer just nu? Alltså att jag bara... Rimlig tanke. Ja, men jag typ så här, bara, jag fattar inte, vad är det som händer? Alltså, för jag kunde liksom inte fatta hur jag bara helt plötsligt bara, så bara vände bilen runt. Utan någon förvarning eller någonting. Så det var liksom den tanken. Jag hade inte sett tanken, shit, nu kommer jag slå ihjäl mig. Utan det var så här, bara, vad är det som händer? Vem ska jag skälla ut efter det här? Typ. Det kan omöjligt vara mitt fel. Ja, ungefär. För sen är det liksom, man har ju radiokommunikation. Så när allt stannar så var radion bara, are you okay, Marcus? Are you okay? Och man bara, what the fuck happened? Hur går tugget i radiokommunikationen? Snackar du när du kör? Ja, men det är rätt så cool, för som IndyCar då, på de här ovalrundbanorna, så har man faktiskt en kille som sitter över läktaren och ser hela banan, som sitter med typ en kikare och snackar konstant med dig i hörlurarna. Ja, men typ, som snackar i hörlurarna på mig då, som hjälper mig vad som händer bakom hela tiden. Om det kommer någon som försöker köra om, så säger han liksom vart han kommer, på utsidan eller insidan, hur långt bak han är och sådana saker. Så han har liksom en konstant kommunikation med, plus att man har kommunikation med depådisken som liksom pratar om strategi, om däcken och om bilen. Så det är väldigt mycket information som liksom snurrar omkring där när man är ute och kör, utöver att man då ska köra en bil i 350 km i timmen. Är det klinisk snack eller är han känslomässig när han sitter där? Nej, han är rätt så bra. Han är en gubbe som har gjort det där väldigt många år. Så han är alltid så här, även om det typ händer galna grejer, att folk kraschar och sådär, så han bara, du tar lugnt där och håll åt höger. Man bara, okej. Så jag vet, om han blir lite så här, ifall han blir lite exalterad, då vet man att då är det liksom hela banan brinner. Sista varvet, du är på väg att vinna in 500. Lite höger, Marcus. Ja, typ så. Skulle man få vara honom en gång? Ja, men helst på en annan förare, tack. Du har också nummer 8. Och det är alltså Husky Chocolate-bilen. Exakt. Det är jävligt nice. Husky Chocolate-bilen, den är snyggast i fältet i alla fall. Ja. Och snabbast på Indy 500 i år. Det är bra. Men Husky Chocolate, det känns också så jävla nice. Det är en sån bra sponsor. Det är cool. Ja, exakt. Chokladmjölk, det går ju inte att inte tycka om. Nej, det är liksom, och det känns som att amerikanerna måste älska det. Ja, 100%. Sen är så här, jag är typ unik att jag har berg på min bil, liksom. Såhär vita berg på designen, så det är ändå mäktigt alltså. Vet du historien varför alla som vinner Indy 500 ska dricka mjölk efter det? Ja, men som jag har fått berätta så var det så här, racet har ju funnits i över 100 år. Men för typ 50-60 år sedan så var det en som kom in efter racet och bara, jag är så jäkla törstig, att han hade vunnit, och bara, jag är så jäkla törstig, jag måste ha någonting att dricka, ge mig ett glas kallmjölk. Han får ett glas kallmjölk, häller i sig det, och då blir det så här en grej, alltså, bara, ja, men nästa gång kille som vann, bara, ja, men jag vill också ha mjölk, och sen blev det en tradition att alla skulle dricka mjölk. Så nu innan racet, så är det så här, 33 förare ska köra racet, och alla innan man ska köra får en så här, ett papper där du måste skriva i vilken typ av mjölk du vill ha när du vinner, och så, där. Så då förbereder de det. Jag försökte ju få chokladmjölk Husky liksom, men det var tydligen inte accepterat. Nej, men då valde jag sån whole milk, alltså full så röd mjölk. Nej, jag vet du är liksom, men du är svensk, ja. Man kan nästan se det på bilden. Kan inte ha lättmjölk liksom, om du vinner Indy 500, det går inte.
Det är inte okej. Vad hade du kört? Jag hade kört skummad mjölk. Ja, men sojamjölk eller något sånt där. Havremjölk. Ja, då hade man inte blivit så älskad. Amerikanerna hade bara buat konstant. Liksom. Det inte kul. Han som tog mjölk, folk reagerade så starkt på det att det blev en grej. Ja. Han tog mjölk. Ja. Men det var mycket så här konstiga traditioner med det där racet. Att det är här, mjölkdrickandet, du ska gå och kyssa tegelstenarna som är på över startlinjen, start- och mållinjen. För det, när banan först fanns så var det så här tegelstenar. Och då har de kvar en start- och mållinje med tegelstenar, så där måste du gå ner och kyssa då. Alla gör det. Alla gör det, som har vunnit racet. Mm. Och sen den här pokalen som vi har här i Sverige den här veckan, den har ju alla ansikten på alla som har vunnit racet. Hur många så, är det som har vunnit? Ja, det är ju över 100 ansikten på den där. Obehagligt. Den är rätt så stor pokal. Och alla, exakt, alla bara stirrar på den. Vad väger pokalen? 50 kilo ungefär. Och den är 1,70 hög. Oj, men hur många får plats mer då? Ja, men de har ju byggt på den genom åren. Ja, de liksom. Så nu är det en platå liksom under pokalen som det är några rader. Och där är jag först på den undre raden. Mm-hmm. Men de sa att 2034 så måste de komma på något mer, för då är den full hela vokalen. Mm. Så då måste man antingen bygga den ännu ännu ett plan under då. Så då blir den ännu högre och tyngre. Har du några så här konstiga tics eller turkalsonger eller? Jag så här, tidigt i min karriär så tog jag ett beslut att jag ska inte ha några exakt turkalsonger eller, för jag tänkte så här, den dagen det skiter sig att inte jag hittar dem eller att det, man är någon så här grej man gör, då är det kört. Alltså, ja, då kan man lika gärna skita och köra. För då är man ju så himla inställd på det. Men det är en grej som jag gör, som jag har lärt mig. Jag fick lära mig den när jag var typ 16-17 år med mental tränare. Och det är att jag har en, så här, en trigger. Att jag trycker 3 gånger på handleden. Och det är som att jag så här, startar min motor. När jag trycker 3 gånger på handleden, då går jag in i liksom fighting mode. Och då ska jag köra. Och det, så om vi trycker här nu, då blir det liksom... Då går du igång. Ja, då och sliter av våra huvuden. Ja, exakt. Då är det bara, då är det bara crazy. Ja. Gör du det precis innan du går in i bilen? Ja, nej, när jag sitter i bilen. Ja. När jag sitter i bilen där så bara sitter jag, nu är det dags. Så trycker jag 3 gånger och så bara... Gud vad in i min bubbla. Som en Mario Kart. Och det är så här... Ja, har jag inte en hand att trycka på, då kommer jag ju inte kunna köra liksom. Så den, då är det den kommer fel. Jag, exakt. Jag kommer alltid kunna göra det. Det kommer aldrig kunna vara ett... Jag har inte med handen Sånt är ju tråkigt när man glömmer handen hemma också. Ja, exakt. Men hur trivs du att bo i Indianapolis? Jag vet, det är så bra faktiskt. När jag först kom dit så var jag så här bara, jag ska flytta till USA. Kul, häftigt. Flytta till Indianapolis. Kanske inte var det man hade tänkt liksom. Mm. Utan det var ju så här New York eller Miami är väl det man tänker mer på. Men... Men jag tror det är bra. Det är ju lite racing-meckat. Vi har ju Indianapolis-banan som är där, som är liksom huvudbanan vi kör mest på. Sen är de flesta teamen ligger i Indianapolis. Så det är ju så naturligt att bo där för det jag håller på med. Men sen är det ju så här, det är ju verkligen så här Midwest. Verkligen Amerika. Det är, ja, det är det. Har du häst? Nej, jag har inte häst. Men man skulle kunna tro det. Men jag tror det är bra. Alltså, USA är ett rätt så lätt land att leva i så sätt. Så jag tycker det är nice. Och så får man resa runt med just IndyCar, så kör vi genom hela USA. Så man får ju se rätt många coola och intressanta ställen av landet, om man säger så. Det är ju många ställen som är väldigt olika varandra. Hur är stämningen liksom mellan förare och så? Blir det bråk eller är ni polare? I Formel 1 så var det väldigt mycket så att man var fokuserad på sitt och hade inte så mycket gemensamt med de andra förarna. I IndyCar så är det mer en lite så här familjär känsla, tycker jag. Att man är liksom lite mer så här kompisar och man är kollegor. Och sen när man är på banan så är det stentufft. Men det är ändå så här lite mer att man hänger utanför. Och tror också, eftersom i Indianapolis där, så är det ju säkert en 12-15 förare som bor och är baserade i Indianapolis. Så det blir ändå så här att man hänger en hel del med dem och gör grejer ihop och sådana saker. Så jag tycker ändå det är en rätt så god känsla så där. Man är ändå kompisar. Kanske inte med alla, men rätt många. Vem ogillar du mest? Jag ogillar ingen. Nej. Jag har några... Du har några beefs. Några beefs, exakt. Ja. Men alltså, det är inte bara med stallet då som du kan hänga med allihopa? Ja, exakt. Nej, men vi har ju, det är ju 2 svenskar som kör. Felix Rosenqvist, den andra svensken som kör där. Han bor ju typ så här 5 minuter bort från mig. Mm-hmm. Och vi kör ju olika stall och sådär. Men vi hänger ju typ
hela tiden och hittar på grejer och gör grejer. Så har jag en dansk förare som kör också. Han bor i samma lägenhetskomplex som jag bor i. Så han hänger mig också med. Och min flickvän är dansk, så då är det så här, ja. Så det vi hänger med dem hela tiden. Och så snackar de danska, jag fattar ingenting. Mm. Och så, ja, typ sånt. Gud vad bra. Varför tror danskar att svenska fattar danska? Ja, jag vet. Nej, min flickvän pratar bara danska till mig. Och jag bara, okej. Okay, är du säker på att ni är ihop? Ja, exakt. Jag tror det i alla fall, men jag fattar inte vad hon säger. Men hur, blir du stressad när det kommer in nya förare? Nej, egentligen inte. Alltså det är så här, det är klart det kommer upp, alltid kommer vi, varje år kommer det in nya förare och det är förare som vill ta ens plats, om man säger så. Men på något sätt så känner väl jag att man har nästan mest press från sig själv, att liksom man vill leverera, man vill prestera. Och det är någonstans så här, del av jobbet att det är folk som vill ta din plats. Ja. Så det är ingenting som jag lägger så mycket tid eller energi på egentligen. Okej. Okay. Nej, men för senast en svensk och den enda gången innan som en svensk vann, det var ju Kenny Bräck. Mm. Visst har du lite kontakt med honom? Ja, men vi jobbade ihop faktiskt. När jag tog steget från go-kart till så här, att köra bil, när jag var 16, så var han med i det projektet runt mig och liksom hjälpte mig att hitta, eller ja, han var del av mitt management kan man säga. Mm. Så vi jobbade ihop i typ 8 års tid. Nästan varje dag. Mm. Så han, ja, det är coolt att gå i hans fotspår liksom, att han var med och hjälpte mig och formade mig som förare. Mm. Och nu är jag den andra svensken efter han som har vunnit det där racet. Ja. Så det är mäktigt. Det måste kännas hur coolt som helst. Verkligen. Att ha Kenny Bräck i ryggen när man börjar. Exakt. Som också är gigant. Verkligen, legend. Vad gör man efter att man har vunnit Indy 500? Alltså vad gör man? Kan du liksom fortfarande ha så här motivation att jag måste bli bättre? Eller känns som så här, fan vad gör man nu? Ja, nej, men alltså det är intressant för att på något sätt så för mig så blev det nästan att man blev ännu mer motiverad till att vinna. Alltså det var nästan så här bara, man fick känna segerns sötma. Ja. Och så bara, fan det här är ju... Det var ju mjölken. Ja, exakt. Det var den där mjölken som man fick smaka. Bara, det här måste jag göra igen. Mm. Nej, men på något sätt var det så här ännu mer motivation till att ja, men det här ska jag vinna igen. Jag ska visa att jag kan vinna igen. Mm. Och även så här, jag ledde det här mästerskapet länge. För vi har ju ett mästerskap vi kör också. Mm. Och det ledde jag ju länge. Men sen mot slutet så tappade jag lite och ramlade ner till en sjätteplats i slut. Så där har jag en så här, ja det var inte kul. Så då har jag så här en riktig motivation till att försöka dels försvara den här Indy 500-titeln. Men sen försöka vinna mästerskapet. Så det är väl där mina målbilder är framåt. När är nästa race? Nu har vi uppehåll till mars när nästa säsong börjar. Så nu är det lite vinterledigt kan man säga. Gud vad nice. Vad gör du när du är ledig då? Det är alltid så här, tänker man att ja, nu blir det så här vinterledigt, då kan man hinna slappna av och chilla lite. Och så blir det alltid så här, alltid är det någonting känns som varje vecka. Och det är olika event, det är sponsorevent, mediegrejer, teamgrejer med i USA. Så det känns som att det alltid händer olika grejer. Men av en god anledning, speciellt i år som jag vann Indy 500, så har det varit en hel del att göra, men jäkligt kul. Men sen, jag gillar ju att träna och hålla igång med det och som sagt, försöka hinna till Danmark ibland och träffa tjejen är också kul. Ja, hon kul. Bor i Danmark. Ja, men hon har varit med i USA egentligen en stor del av året, men nu när vi har lite off-season så försöker vi vara lite mer här i Sverige och Danmark. Så. Mm. Hur träffades ni? Vi träffades faktiskt för ett drygt år sedan i Spanien på semester. Och så vi blev tillsammans i januari i år. Så det är rätt så nytt. Men det funkar skitbra. Hon är väl min lucky charm liksom. Ja verkligen, det kan inte jag se ut. Nej exakt, hon var varje år ni har varit ihop har du vunnit Indy 500. Exakt, det är 100%. Ja, lucky the Danish. Ja. Vem gjorde första movet? Nej det var jag, 100%. Ja, Visste hon att du var race car? Nej, hon påstod att hon inte visste det i alla fall. Ja, just det. Nej, jag tror faktiskt att hon inte gjorde det. Ja. Jag sa att jag var taxi driver. Jag brukar köra den. Jag är förare. Eller jag kör bil, säger jag. Kör bil. Så vadå för bil? Ja, men taxi. Men, och hon bara, yes. Okay. Ja, det är min dröm. Det är drömmen. Men okej, så du är ledig fram till mars. Och då sitter du och tränar i olika simulatorer. Utsätter din kropp för G-krafter. Du liksom försöker hålla den här, liksom hålla dig i trim och allt sånt där. Men jag tycker bara lite konstigt så här. Du får inte träna med den bilen. Uppdaterar de bilen varje år eller har ni samma som förra?
Nej, alltså oftast i IndyCar så är det samma bil år efter år. Att okay. reglementet är rätt så likt. Mm. Så sätt har man liksom, man är inkörd. Men så försöker man ju hitta lite andra grejer man kan köra. Alltså det finns ju lite andra serier man kan hoppa in och köra och hitta på, ja, bara för att hålla igång lite. Speciellt när det börjar närma sig säsong. Så i år så körde jag så här, prototyp-race. Ja, invecklat. Men ja, en annan slags racing. Bara för att ha någonting och komma igång. Alltså få bort rattrosten som man är redan när säsongen börjar. Ja. Jag undrar, för liksom, atleter inom diverse olika sporter har ju en tid som de kan vara aktiva. Som det är väldigt tydligt att liksom kroppen orkar inte mer. Hur gammal är den äldsta racingföraren? Ja, men det är lite intressant, för att det är ju som sagt, det är en fysisk sport, men samtidigt så är fysiken inte det som är det avgörande som det är i många andra sporter. Så därför så är många är ändå lite äldre som fortfarande kör och är väldigt bra, för att du bygger på så mycket erfarenhet som är så otroligt viktig i motorsporten. Så som i år, han som vann Indy 500 förra året, han var 46 tror jag. Så du är en ung spjuver? Ja, men jag är många år kvar. Gud vad nice. Jag bara börjar. Only got started. Fan vad nice. Otroligt. Bra. Och det är inte för sent för oss. Nej, exakt. Ja. Still got time. Om jag vinner i år så är jag yngre än vad du är. Ja, eller syn, nästa år. Synd bara att du har så förbannat dålig syn. Ja, det är det. Och kör, och kör så dåligt. Ja. Framförallt det. Ja. Vi har lite frågor från tittare. Mm. Ja, Tony-frågor kallas de. Vi tar ingen ansvar för de här. Nej, exakt. Bara kör. Ja. Ja. Första frågan. Vad är det sjukaste du fått av ett fan när du körde i Japan? Ja, men det var ju många konstiga grejer, men det var mest mat. Ja, de kom med mat. Mat, mycket. Jag menar så här, snacks och godis och sånt. Gosedjur och typ leksaksbilar, alltså allt möjligt sånt. Och det var ju varje race egentligen som man fick presenter. Så de kommer med en liten snack. Ja, men typ. Ja. Jag förstår också varför de säger det i Japan. Alltså inte överlag, för det känns som att japaner skulle kunna komma med bläckfiskchips. Ja, men typ. Prova lite, det här. Ja. När är det dags för en riktig utmaning att köra rally? Ja, alltså rally är coolt, alltså, men det är så himla annorlunda. Det är som en annan sport nästan mot vad jag har hållit på med hela mitt liv. Så, men det är någon sån här grej som man skulle vilja göra innan man slutar. Men de är helt galna, kör liksom in i skogen i 250 blås eller vad det går i. Över, men det ju, skulle du få göra det? Nej, det hade blivit lite halv... Ja, jag tänker att det skulle vara lite... Halvtjurigt. Ja. Jag tror inte de hade tyckt det var jättebra. Det är faktiskt sjukt att någon ens får det. Ja, men faktiskt. Nej, de är, om jag är galen så är de fan ännu mer galna, så rallykillarna. I rally är det två, eller hur? Ja, du har ju kartläsare då. Du har ju det han håkar, fast han sitter bredvid dig i bilen istället. Det känns så kul när man ser klipp på när någon sitter alltså med en karta. Mm. Ja, jag vet. Det känns det är sjukt, så väldigt daterat. Alltså, nu, jag kan hålla med. Kartläsaren, behövs han verkligen? Ja, eller? Nej, jag har aldrig kört rally, så jag är lite svårt. Men det känns ju som att det är mest behövs. Kartan som är lite daterad, tänker jag. De borde kunna komma upp. De borde kunna ha upp något så här, som en dator som liksom automat säger. Ja, exakt. Alltså, det borde kunna, 2022, det borde kunna finnas bättre än att han sitter med kartan och sitter med stor och gula sidorna kartan. Ja, exakt. Shit, vilken sida var vi på här? Har ni sett den här rallyklippet? Så kan det vara roligast klippet på YouTube med han, jag tror att det är två finnar. Och den ena får, alltså det är ett gupp, så går det igenom stolen, någon typ av stång eller någonting. Och han får den rätt upp i stjärten. Så han hör bara i liksom radion hur han alltså, skriker som att han ser Gud. What's going on here? Well, someone's screaming. Timo's in agony. You can see him lifting himself out of the seat. We have to stop because it came some stone or something through Timo's seat. Up in the ass of Timo. Det är bland det roligaste jag sett. Vi kan lägga in det här efter. Om du fick träffa en historisk legendar inom någon typ av racing, vem hade det varit och varför? Men då hade jag ju velat träffa Ronnie Pettersson, våran liksom största legenden från Sverige, som tyvärr, han gick ju bort 78, så det är ju lite svårt. Men han är ändå så här
våran legend. Liksom. Har du tittat legend. På hans race idag? Nej, egentligen inte. Men jag har ju träffat och lärt känna hans dotter Nina mm-hmm. och hans bror Tommy lite grann. Då. Mm. Och även haft liksom, så här, lite replika hjälmar från liksom samma design som han har haft och sådana mm. saker. Så har fått en del inspiration från honom. Och även när man har varit ute i racingvärlden så är det många som kommer ihåg Ronny, för att han var så unik i sättet han körde på. Han hade en väldigt spektakulär körstil och, mm. och sådana saker. Så. Kanske framtida namn på en son. Ja, men exakt. Mm. Ronny. Ronny. Mm. Det passar ju också med Kumla. Och, alltså, det känns ja, ju bra. Så här, svenskt redigt namn. Exakt. Ronny. Men jag vill ha procent på det. Ja, ja. Jag är inte säker på att min flickvän är helt såld på det, men vi får se. Ja, känns... Så länge du och jag är över det. Exakt. Då är jag nu. Finns det fortfarande en liten del av dig som vill tillbaka till F1 eller är den dörren stängd? Jag brukar säga så här, man ska aldrig säga aldrig. Man mm. vet aldrig vad som händer i framtiden. Men i mitt huvud så är det ett avslutat kapitel. Att nu är jag liksom i amerikansk racing. Mm. Speciellt i år när jag vunnit Indy 500 så är man ju på något sätt cementerad i liksom den mm. amerikanska racingen. Så det är det jag ser mig själv vara under en längre tid, eller egentligen resten av min karriär. Mm. Men som sagt, vem vet vad som händer i framtiden. Mm. Ja. Men det är där ser jag mig själv i alla fall. Så för mig så är det ett avslutat kapitel just mm. idag. Hur vill du ha din mjölk? Ja, men helst choklad. Alltså, husky, men... För det där är du, va? Det där är jag, exakt. Det är svårt att se. Exakt. Ja, men det där är ju en fet mjölk, det ser man ju. Mm. Det ser man, det ja. Där är fan ingen lätt mjölk alltså. Det ser ju ut som målarfärg. Ja. Ja. Men mäktig bilden. Kall mjölk. Ja, väldigt kall. Alltså den måste ha kommit precis från liksom kylskåpet. Mm. Fan, vad sjukt. Alltså det måste ha varit... Går det att beskriva känslan? Ja, men jag kan säga något som är sjukt, att jag gick runt med den där overallen på mig i typ 6 timmar efter det där. Uh-huh. Den luktade inte jättebra de där sista timmarna, kan jag säga. Den där mjölken var rätt så sur. Ja, på en väldigt varm kropp. Exakt. Ja. Det var allt vi hade. Det var allt. Det var allt. Fan, det var så... Gud, den här tiden flög. Ja, jag var så exalterad. Jag bara ställde alla frågor direkt. Men har ni lärt er någonting mer nu? Liksom, Gud ja. Men jag började faktiskt kolla nu... alltså jag har inte varit inne på motorsport, men jag började kolla på Drive to Survive. Vilken inkörsport exakt. Det är för det knark som är racing. Det är det sjukaste hur mycket nya fans av motorsporten, och framförallt Formel 1, men även motorsporten har fått av den serien. Ja. Alltså det är... Alltså om man inte har sett den så kan man kolla på den, för den är sjukt häftig. Jag är med i första säsongen. Mm. Jag tror avsnitt 8 tror jag var med. Så jag är lite med i den. Men den har gjort så jäkla mycket för racingen och för Formel 1 och visa liksom, fått in mycket nya fans. Mm. Alltså den är ju inte gjord för dem som redan gillar motorsport, utan vi får in nya fans, och den har ju verkligen lyckats jättemycket. Ja, men jag tycker att de är så jäkla bra på att alltså, få upp karaktärs, alltså bygga upp karaktärerna, att det är så mycket mer än en person som bara åker bil. Det är det som är grejen, det är så svårt med motorsport, att det är så mycket fokus på det. Här är en förare som kör bilen och ser man föraren i overall och hjälm och så kör man liksom. Men det är det som är coolt med Netflix-serien, att man verkligen får se bakom kulisserna och se vad det är för personer och mer vad som händer och hur det ser ut ett liv som racingförare. Det är en otrolig mekanik bakom allt. Alltså det är ju som vilken sport som helst idag, när det är så mycket pengar och det är som en fotbollsklubb där det är så här, värva, du ska fixa bil, alltså gud förbannat, det är ju superspännande. Cool. Jag älskar den. Det var underbart att ha det här. Ja, men verkligen. Kul att få vara med. Vi kommer gärna att hälsa på och tittar. Ja, men tycker jag. Ja, bra. Kom och drick mjölk. Ja, men då vi kanske Husky kan flyga dit. Ja, exakt. Det är perfekt. Ja. Jag har ju ändå den här på. Du, ja. Exakt. Vad mer kan man kräva liksom? Ja, visst. Grymt. Fan, vad fint. Vi kör på det. Tusen tack för att du kom. Ja, tack för att jag fick komma. Tack.